jag idag på Hultevalby Golfklubb har vi haft sponsor golf. Vi har haft nästan 40 stycken partners som har varit här och tävlat idag för årets sponsor cup. Och den som har tagit hem vinsten idag är Patrik Eliasson med faktiskt en fantastisk resultat av 68 netto. Grymt bra jobbat. Riktigt kul dag tillsammans med våra partners. Ni är så viktiga för klubbens verksamhet och vi tackar er verkligen för den stöd ni ger oss här på Hultevalby Golfklubb. Titta vidare i filmen här nu, då får vi se alla som har presterat under dagen här på Hulta. David och Tord för en mycket bra dag. Mina medspelare, Svante, Thomas, som ändå hjälpt mig och förklarat att denna grinen var rätt långsam och denna faktiskt var rätt ordentlig på denna. Den där var väldigt långsamt. Men jag tror att det var jag som gjorde det idag. Jag spelade fruktansvärt bra. Mycket över min förmåga. Så, tack så mycket. Tack, Patrik. Tack, tack.